om man i folket de resande firar 500 år i Sverige. Och för att uppmärksamma detta hålls det i helgen Nordisk Romani-festival på Musik- och teatermuseet med ett späckat program. Massa liksom information, både historiskt sett då liksom, och underbar musik, föreställningar, föreläsningar, utställningar och artister av världsklass, både från Sverige, Norge och Finland.